Järvaveckan får helt enkelt välja. Polishataren Kakan Hermansson eller partiledaren? Det skriver Sverigedemokraternas partiledare på Twitter och riktar nu stark kritik mot Järvaveckan som planerat att ha den omtalade medieprofilen Kakan Hermansson som programledare. Kakan Hermansson var enligt uppgifter till Expressen en kraft bakom att porta Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch från elle efter Ebba Buschs utspel om att hon hellre såg hundra skadade islamister istället för hundra skadade poliser under påskens korankravaller. Kagan Hermansson har tidigare upprepade gånger hamnat i blåsväder efter att hon uttryckt hat mot Sveriges poliser med tweets såsom “Det är ett jävla tjat om Alexander”, Pallat att snuten tycker så synd om sig själv”. Något som anspelar sig på när två polismän i kallt blod mördades på nära håll av bankrånarna Andreas Axelsson, Tony Olsson och Jackie Arklöv. Kagan Hermansson har även skrivit det gängkriminella uttrycket “ACAB” vilket betyder “All Cops Are Bastard” på sina sociala medier. Järva veckan har ännu inte svarat på Jimmie krav.